Karta! Karta! Ni brukar, ni är de som är här uppifrån, eller? Ja, Ludvig. Ja. Men det är det fjärde dagen vi åker nu, så jag börjar få. Oj! Alla öarna. Idag är det ju ljuset och vintern. Öarna är ju så fina. Man får dem. Men en jättefin dag. Ja, det är vilken kanon. Vissa har det bra. Det är sista gången det blir is den här vintern. Nej, säg inte så. Säg inte så.